Hej, jag heter Nina Dahl Tallgren och jag jobbar som teaterpedagog på Vasa Teater. Jag kommer snart att komma till er skola och då har jag med mig skådespelarna Johan Aspelin och Tove Kvikström. Vi kommer att spela TIO-programmet Världen är så stor tillsammans med er. TIO är förkortning av teater i undervisningen. Och i TIO så är man inte bara åskådare, utan man deltar aktivt i föreställningen och så har man en roll. Och man får vara med och påverka och säga vad man tycker och tänker, påverka handlingen och leva sig in i det som händer. I TIO-programmet Världen är så stor så kommer du att få ett sånt här registreringskort. Och det här registreringskortet berätta för dig att du är ett flyktingbarn från Finland som har samma namn som dig själv. Och när vi ber dig sätta på det här kortet så blir du det här flyktingbarnet. Och det är krig i Finland och året är 2025 och du har hamnat i Litauen. Under TIO-programmet så håller du det här kortet på. Men sen när någon skådespelare ber dig ta av det här kortet så är du inte längre det här flyktingbarnet, utan du är dig själv och hemma i Finland. Lärarna kommer att få en sån här väst från Röda Korset. Och det är en del av första hjälpengruppen. De sitter längs väggen vid gymnastiksalen. Om du på något vis behöver hjälp så kan du ta kontakt med någon med en sån här väst. Det ska bli spännande att spela Världen är så stor tillsammans med er. Vi ses snart!